Men för var och en av de offren, för var och en av de här butikerna är de här 3 månaderna upprättelse. Nu ringer kyrklockorna. Nu är det dags att sluta och nu ska vi spika upp kistorna. Låt mig avsluta med följande. Det här var 9 teser. Tes 9,5. Den halva tesen var ju att det finns inga lösningar. Det finns bara de orsaker och målkonflikter som vi måste ta till med. De trade-offs. Och med den här kyrkringningen då så avslutas då min del av seminariet. När de har ringt färdigt så står jag kvar här.